Mi mamá me moló el Disney, pero se le sigue costando. No, no. No. Por eso a las 3:30, por digo, Emilia, Elin, Matilda, Eva, Pia, Lars, Monica. Oh, nej, bäst jag ska vara. Det var ingen av er. Sen så vann. Du har en Molly, det var Amanda. Ja! Det tänker jag om 10. Ja. Sí, cara. Está esa mulata. Ay, mamita, camina, anda. Sale un poquito para acá. Glasögon var det. Se bra. Ja. Vad får den? Typ, vad får man ens? 5. Don't feel like picking up my phone.
Kittlas det? Det känns som bubblor. De är väldigt mycket här. Äter de hår? Hur känns det då? Kittlas det? Ja. När de biter med tårna. Hur länge ska vi sitta här? 20 minuter. Har du inte vant än till jag? Nej. Gracias.